Uppgift 7, diagnos 1, matematik 2c. Bestäm ekvationen för en linje som går genom punkten negativ 2 och 5 och har k är lika med 3. Jag har bestämt att göra två metoder. En är k-formen, alltså y är lika med kx plus m. Och den andra är en punktsform som ser ut så här. Y minus y1 är lika med k multiplicerar med x minus x1. Därför de ser. Därför att vi har k ändå och en punkt. Så ja, det är bara bra att vi gör på olika sätt. Okej, okay. Då sätter vi, vi läser vi m. Har vi 5 där är lika med 3 multiplicerar med negativ 2 plus m. Så har vi negativ 6 och 5. Så där har vi 6 där. Och där har vi 6 där också. Plus m. Så den här är 0. Så har vi m är lika med 11. Då har vi y är lika med 3x plus 11. Det är vår funktion. Linjär funktion. Ska vi titta på andra? Genom enpunktsformen då. Så har vi y. Subtraherar med 5. Är lika med 3. Multiplicerar med x. Minus negativ 2. I parentes. Så har vi y minus 5. Är lika med. Multiplicerar vi in. Så har vi 3x. Sen har vi negativ och negativ blir positiv. Så har vi positiv 6. Där har vi med 5. Där har vi med 5. Så har vi y är lika med 3x plus 11. Använder ni de två sätt? Det är bra. Men även bara kx plus m. Eller k-form räcker. Men det är roligt också med variation.